Ja, hej goda vänner. Idag ska vi få besök. Ja, vi har fått besök här av Fredrik. Mm, som, just det. Som, ja, du har ju en liten ölblogg. Ja, precis. Olkultur.com heter min blogg. Så jag gör lite smygreklam här på din blogg. Ja, men precis. Jag är lite ölnörd så. Men idag ska vi prova dels... En öl och två festisar. Precis, så det blir lite dryckesprovning. Ja, precis. Ja. Ja, vi kan börja hugga in. Det har ju kommit två nya festisar. Och de innehåller ju smakerna... vad fan? Mr. Strawberry och Mrs. Yumberry. Okej. Okay. Och den här innehåller då guava och banan. Det ser mer ut som glykol, men... det är sån här munfärg. Ja, precis. Flor. Ja. Yumberry, vad är det för något? Vet du? Yumberry? Yumberry, är det sådana här smaskiga bär eller? Nej, jag vet inte vad det kan vara. Men det kanske är, kan det vara smultron eller någonting, eller? Ingen aning. Finns det något som heter det? Det får vi göra research och återkomma igen. Ja, men jag får googla lite och klippa in. Ja. Ja, då ser jag Give it a whirl, som man brukar säga. Han doftar bara. Det luktar ju hallonsaft eller jordgubbsaft. Ja, det är lite intressant. Jag tycker många av de här festerna luktar som vanligt, såhär bobs, typ plantsaft. Fast man, här ibland betalar man typ 15 spänn för den. Ja, eller lite färre ibland liksom. Ja, vi kör. Ja. Ja. Det är, smaka yoghurtsaft. Ja, precis. Kommer ju inte upp bara. Va? Ja. Lite tråkigt kanske. Ne? Ja. Jättestandard det yoghurtsaft. Ja, ja, precis. Liksom, här, jag vet inte. It doesn't do much for me. Nej. Men det är ingenting att bli uppspelt där. Men visst, det är ju gott. Det är, ja, det är liksom gillar man jordgubbsaft så är det här jättegott. Helt klart. Ska vi prova bananen? Ja, vi kan prova den. Vi ser det. Guavas bananas who are afraid of heights. Okay. Jag vet inte vad det är. Någon sån här cool macho-stil man får om man dricker den här. Att man ska hoppa fallet. Lite glykol. Ja, tack. Nej, det är festisar. Jag vet inte... Medan vi sitter här och provar så flaskan ser lite annorlunda ut. Är det någonting som kommer bli på alla festisflaskor eller är det bara på de här nya ratchogrejerna? Jag får med de andra var lite mer så upptryckta och lite tjocka och jo, det grövre. Jo, de har ju varit lite knubbigare. Ja, precis. Jag vet inte om det är den nya framtiden för festis det här. Det återstår att se. Ja, precis. Banan låter inte så faktiskt i mina öron som en så jättegod dryck. Det känns inte så läskande kanske. Nej, nu dricker vi en banan. En bananlikör. Ja, smakar. Ja, jag tycker kanske... Ja, det smakar inte så mycket banan. Nej. Ändå. Men lite fadd smak så liksom. Det är inget syrligt eller uppfriskande mer såhär. Nej, lite såhär... Nästan. Sött. Ja, lite halvbitter. Bitter? Ja, ja såhär. Eftersmaken väldigt. Men jag vet inte, jag blir så här allmänt skeptisk att dricka när jag dricker en sån här färg, alltså. Jo, man blir det. Det känns fel. Då blir det så här giftigt. Bara, ja, men... Det var godare än vad jag trodde den skulle vara, kan jag säga. Jag tycker faktiskt nästan den här är lite godare än den röda. För jag tycker den röda, eller ja, inte godare men kanske, men mer innovativ kan man säga. Ja, precis. Jag menar, bärdryck har man druckit typ en miljard gånger. Jordgubbsaft har man ju fått sedan 1897. 1897, ja, just det. Ja, precis. 98 där kom jag precis. Ja, precis. Ja. Ja. Vi kan ju passa på att ge de här betygen. Ja. Vad ger du den här för betyg? Den röda? Ja, inte för att det är äckligt, men den får kanske vara 2 av 5. Dels för att det är tråkigt och dels för att jag tycker den... Ja, det känns som man har druckit förut för många. Ingen idé att lansera den. Nej, precis. Jag håller med. Den får en 2 av mig också. Den, ja, som Fredrik sa, den är för tråkig och man har druckit det för. Banan och guava. Kanske ska jag få en 3 faktiskt. Inte min personliga cup of tea kanske, men ändå... Det är intressant. Det är kul med ny smak. Det är inte så ofta man har banan i. Nej. Jag kommer ihåg när jag var liten en gång så... när vi inte hade pressbyrån där både så lanserade de en lakrissmer, eller lakrissfestis. Den hann jag aldrig dricka. Den var ingen minne av. Men det är lite samma sak, banan. Lite oväntat. Jag tycker att man får nog en 3 med. Jag är tveksam om jag ska ge den en 3 eller en 4 faktiskt.
Oj, en 4 för mig. Jag tyckte den var jäkligt god. Ja, så är det. Men ja, jag kan fläska på med 4 då, bara för att inte ge samma. Ja, nej, precis. Men jag måste, jag tycker att har du ätit de här blåa klubborna någon gång? Ja. Det är typ såhär, det skulle påminna lite om den här smaken. Ja. Det finns såhär röda, ja, det finns vanliga såhär platta. Ja, ja, ja. Mm. Jo, men jag hänger på. Skit inte. Ja. Ja. Ja, ja, men absolut. Vi har en tredje flaska här också, ja, i sammanhanget. Och du som är ölfanatiker kanske kan presentera den här. Ja, precis. Ja, det är Krabbis. Nu är jag inte säker på. Jag skulle tro att det är en engelsk öl, men vi kan kolla här. Det står produced in GB, så är det riktigt. En engelsk ingefärsöl. Den står faktiskt på ciderhyllan på Systembolaget, men det är inte en cider, för den är bryggt på malt och inte på äpplen eller päron. Kryddad med ingefära istället för humle. Hur många procent ligger den på? 4%, så det är en ganska lätt dryck. Det är ingenting man kanske dricker 12 flaskor av för att bli wasted. Så att det är någonting. Nej, men precis. Ginger. Alcoholic ginger beer. Kommer du ihåg vad den där kostar ungefär? Jag kommer inte ihåg vad jag köpte. Jag ska tippa på att den kostar 16-17 kronor. Ja, det är nog någonting där i kroppen. Ja, det kan också vara. Men ska vi helt enkelt prova? Nu har inte jag någon sån här bra glas. Nej, jag tror inte det behövs. Jag skulle tippa på att det här är en så... Oj, nu fick vi ganska mycket. Jag ska inte få skola i TV. Men det är ju en sån typisk grej som man kanske dricker med is, lite citron. Ja, det luktar ju inte. På en badstrand på semestern eller något. Mm, jag tänker mig. Det luktar nästan lite någon sån här gammaldags lätt. Drycksaktigt liksom så här. Jag tycker det är ganska gott faktiskt. Som farmor hade på sin tid. Ja, nej, men absolut. Jag tycker det är trevligt. Ja. Påminner lite om Trocadero också. Ja. Ja, kanske inte så mycket, men lite grann åt det här. Ja. Ja. Ja, vi smakar på det. Ja. Lite bäsk i eftersmaken här, känner jag. Ändå. Jag förväntar mig att det ska vara mycket sötare. Den här kryddiga ingefäran liksom bränner lite på... Men kanske bara på mig, men det bränner lite på tungan alltså. Ja, jag vet inte om det spelar in att jag brukar annat skit. Nej, innan, precis. Men jo, det bränner lite grann i där bak. Det måste ju vara den kryddiga ingefäran som gör det. Ja, helt klart. Men jag måste samtidigt säga att den smakar ju inte någon form av öl, tycker jag. Nej. Mer... Nu brände det till. Ja, jag sa det. Ja, lite efteråt. Så. Ja. Mer... Men jag tänk dig att liksom riva lite ingefära, hälla på lite Trocadero och lite skvätt lager. Någonstans där tror jag man har den här drycken. Mm. Jag tycker det är helt klart intressant. Det är ju helt klart ett tillskott till Systembolagets hylla. Ja. Ginger ale och root beer och sånt, det är väldigt populärt i USA respektive England. Jag tycker helt klart det är kul att det går att få tag i det här. Ja. Precis, det är kul med lite variation och inte bara de här gamla vanliga, eller ja. Ja, precis, ja, exakt. Mm. Ja, men jag skulle nog kunna tänka på faktiskt att dricka en sån här en riktigt varm dag när man ligger och solar eller vad som helst. Det är ganska uppfriskande så utan att bli för sött. Jo, men den här tycker jag att ni ska prova på där hemma i stugorna. Om ni är intresserade av... Om man är över 20 också. Ja, precis. Till våra yngre, eller dina yngre fans. Ja, det är kanske... Men den här var faktiskt över förväntan. Mm. Om vi ska prata betyg på den är den nog faktiskt 4, tror jag. Jag tycker den var... Ja, jag hänger nog på där faktiskt. En 4 får den från mig. Sticker ut lite grann. Ja. Och ja, den här kommer nog jag tror säkert köpa någon gång i sommar när det är varmt och skönt. Och kanske ha i en isbit. Mm, absolut. Lite svalkande men ändå lite hetta. Ja, men precis. Ja, det finns en liten brytning där. Ja. Ja. Ska vi tacka för oss i det här avsnittet kanske? Vi återkommer snart. Vi ska spela in ett till avsnitt här snart. Men vi provar på lite mera främmande föremål så att säga. Ja, precis. Ja, det är jag är lite nervös för det här. Det kommer bli bra. Men vi ses. Tills dess, eller vad man säger. Ha det gött!